Hej Västmanland, idag har vi ett nytt avsnitt av veckans nyheter från Västerås Tidning. Och idag kommer vi prata bland annat om det senaste om coronasituationen i länet, att allt nu är klart inför Cedros drömfight, och så har vi besökt Västerås Street Food. Nu går vi till lite av det som har hänt i veckan. Antalet som får intensivvård för covid-19 i Sverige har ökat. Läget i landet under augusti månad var att 82% av de som fick vård var ovaccinerade. I Västmanland var drygt en tredjedel ovaccinerade. För att följa upp det, nu är det klart att ungefär 1000 västmanlänningar kommer få en kallelse för en tredje dos vaccin. Det gäller folk i riskgrupper. Många har fått böta under vecka 33. Polisen hade nämligen trafikvecka. Fokuset var på trafik i tätbebyggt område och Region Mitt rapporterade att drygt 1700 personer under perioden körde för fort. Efter 27 år byter ABB Industrigymnasiet namn och numera heter skolan alltså bara ABB-gymnasiet. Rektor Hans Jakobsson säger att det känns helt rätt att byta namn och även om det är en mindre förändring känns det symboliskt viktigt. Elin Cederos, som är Västerås stora boxningsstjärna, får nu chansen att skriva historia. Den 14 september kliver hon in i ringen i Los Angeles. Där kan hon säkra ytterligare 2 mästarbälten utöver de 2 hon redan har. Hon säger att det känns väldigt skönt att det äntligen blir av nu. Jag är laddad och redo. En som också ska över till USA för att tävla är rallycross-luftet Marcus Enlund från Västerås. Han blir en av förarna i en ny stor satsning på sporten i USA. Marcus säger att det ska bli otroligt kul och spännande och att det är en jättestor serie som precis ska dra igång. Västerås-profilen Björn Karlsson har summerat konsertsommaren ute på officersmässen på Hässlö. I tidningen tipsar han även om alla de godbitarna som fortfarande finns kvar. Bland sommarens succéer lyfter han storbandet Johan Stengård Big Band, Marcus Krunegård och också Stand Up. Kvar på mässen nu i sensommar är bland andra Patrik Isaksson, Little Gerard och Mats Ronander innan scenen plockas ner för i år. Om nyskottet Folkparken vid Mälaren förklarar han att det är fantastiskt, häftigt och att som Sveriges femte största stad måste det finnas plats för fler aktörer. Vi har varit och besökt Västerås Street Food och där har vi pratat med Eli från Mr. Mango. Tjena, mitt namn är Eli Suleimani. Jag jobbar för Mr. Mango. Det här är Västerås Street Food. En festival med massa food trucks och grymt käk och bra stämning helt enkelt. 13 olika food trucks. Den stora fokusen låg på att inte ha samma mat i alla food trucks. Så här är mat ifrån hela världen. Vi snackar Eritrea, vi har peruansk mat, vi har mexikansk mat, vi har balkanmat, vi har indisk mat. Det finns hur mycket som helst och ingen har likadan mat som någon annan. Initiativet är ju Mr. Mango från grunden, men vi har också fått backning från Visit Västerås, Västerås City och Findy. Var det någonting från dagens avsnitt som du vill veta mer om, så titta in i tidningen i pappersform eller gå in på vasterastidning.se. Vi ses nästa gång.